Nu är det tid för veckans nyhets- och nöjesnackisar med Malin och Johan. Och vi kommer börja med beskedet igår att den ikoniska domaren i högsta domstolen i USA, Ruth Bader Ginsburg, har gått bort. Och det här fick ju genast politisk betydelse. Välkommen Johan, välkommen Malin. Kom, Johan, ska du börja? Ja, men det kan jag väl göra. Ja, det skapade ju sprängstoff, man väl säga, i den amerikanska presidentvalskampanjen. 87-åriga Ruth Bader Ginsburg avled, som sagt, liberal domare i högsta domstolen i USA. Hon avled i cancer. Ganska svårt att beskriva hennes gärning kortfattat. Malin ska gå in på det lite senare, men hon har betytt oerhört mycket för jämställdhet i USA och för kvinnorörelsen. Och det märks också när man ser hyllningarna när hon hyllas. Till exempel då Hillary Clinton igår hyllade RBG, ska jag säga, Notorious RBG som hon kallas, av sina beundrare, för att hon banat väg för många kvinnor, inklusive henne själv. President Trump skrev också att hon, de beslut hon tagit har inspirerat många amerikaner. Demokraternas presidentkandidat Joe Biden sa att hon var en amerikansk hjälte. Så hyllningar, och ja, hon är saknad. Och som så mycket i USA så blir det ju politik, inte minst 1,5 månad innan presidentvalet. Högsta domstolen är ju definitivt inget undantag. Här ser vi då hur hon sörjs av väldigt många igår. Men en bild då från 1993, Bill Clinton som nominerade henne, han var ju president då, och hon fick då den här platsen i högsta domstolen där och då. Hon var mycket kritisk mot Donald Trump. Redan i valrörelsen 2016 så kallade hon honom för bluffmakare. Hon sa till sitt barnbarn, bara dagar innan hon gick bort, att hennes högsta önskan är att hon inte får en ersättare innan en ny president svärs in, alltså att Trump inte får bestämma. För nu har han ju möjlighet att bestämma med republikansk senatsmajoritet i ryggen att utse en konservativ ersättare. Nu är ju siffrorna då 5-4, det kan bli 6-3 om han får sin vilja. Så nu är det ju en politisk maktkamp att vänta om den här positionen. Och vad gör man då om man ska få igenom sin vilja? Jo, man gör ju som Trump gör ganska bra, han är snabb. Så att vi kan väl lyssna till ett klipp. Han twittrade igår att han skyndsamt, det är hans plikt att skyndsamt tillsätta det här. Det brukar ta lång tid annars. Så här sa han i natt, vi kan väl lyssna. Okay, so one more time. Who'd rather have a man on the Supreme Court? Well, you the man, it's... Who'd rather have a woman on the Supreme Court? Så med lite fart så kanske han får igenom det här innan valet. Vi får se, sånt här kan ju ta tid. Hon var ju också en enastående person på så sätt att hon sögs upp av populärkulturen. Ja, men hon var ju, alltså hon hade ju en enorm betydelse för alltså en feministisk betydelse i USA helt enkelt. För att hon med hjälp av juridiken lyckades hon ju få igenom lagförslag som konkret förändrade livet för kvinnor och liksom påverkade jämställdheten positivt i USA. Och det här har man ju sett nu att det är otroligt många som sluter upp bakom, för hennes gärning är ju enorm. Och i populärkulturen så har ju blivit en ikon liksom långt innan hennes bortgång. Hon kallades då för Notorious RBG, precis som du sa, med en blinkning till den här gamla rapstjärnan Notorious B.I.G. Och det är mängder av såna här grejer man kan köpa, som muggar och strumpor och tröjor och böcker och allt möjligt, som liksom har sålts med den här Notorious RBG-loggan. Hon har själv sagt att hon hade en massa såna här tröjor hemma som hon brukar dela ut som presenter till folk. Det är ju liksom roligt. Men jag ska också säga att hon var så stor så att hon faktiskt hade en sån här pytteliten minifigursroll i Lego-filmen 2. Och det är ändå ganska mäktigt, kan man tycka. Ja. Men sen är det ju liksom, om man gick in på sociala medier igår, det var ju mängder av människor, både här i Sverige men framförallt i USA, som sörjer henne såklart. Och det var från alla möjliga håll. Det var Barbra Streisand, det var Katy Perry, det var Stephen King. Jag kan sitta och räkna upp det för alltid. För att det var så otroligt många som skrev några fina ord, mindes henne och liksom tackade henne för allt hon hade gjort under de här åren. Ja, det var en enastående person. Det finns ju en dokumentär om henne som spelas in förra året där man ser hon gör armhävningar varje dag. Felfria sådana också. Bara så grej. Ja, vi ska fortsätta i USA. Och
TikTok finns ju något som heter, har jag hört. Just det. Och idag så är den bannlyst i USA från och med idag. Det är ju en app då i telefonen. Spioneri handlar det här om. En app som är väldigt populär bland unga. Man delar videoklipp på den här plattformen. Enligt president Trump så är ju det här en informationskanal rakt in i den kinesiska regeringen. Att man kan ta väldigt mycket data från användarna och använda. Den skulle också rent teoretiskt kunna användas som desinformations syfte nu då om vi har ett val framför oss. Så att absolut mycket idag. Bannlyst från och med idag. Och då kan man ju tänka sig att det här är bara en del i Trumps retorik mot stormakten Kina. Mycket handlar ju om ekonomi, att begränsa handel, att lägga tullar och sånt här. Har varit mycket fokus på, men den här appen är ju någonting som han verkligen har lyft fram och som han kämpar för. I augusti så fick ju ägaren ByteDance, som äger TikTok, 45 dagar på sig att hitta en amerikanska ägare. Förhandlingar pågår på väldigt många håll. Ingenting är klart än. Nu har man fått en förlängd tidsfrist till den 12 november. Om det inte då klart, ja, då kanske TikTok blockeras helt i USA. Och är det så farligt, tänker ni? Ja, men 100 miljoner användare i USA. Mina barn sa att om man stänger av den i USA, då stoppar man ju massa kreatörer som skapar bra innehåll, och då kanske appen tappar i relevans rimligtvis, att man inte vill använda den. Och då kan ju, det kanske är det bästa för Trump att andra amerikanska bolag istället gör en kopia på hur du använder det. Men från och med idag kan man inte ladda ner det, man kan inte uppdatera det om man bor i USA. Tydlig markering. Ändå kanske lite i det här kriget mellan de här, det får väl inga stora konsekvenser, men frågan är väl egentligen vad som händer när och om den väl stoppas, om den inte blir amerikanskt ägd då senaste 12 november. Många sådana här digitala krig som pågår nu. Jag tänker på Fortnite och Apple till exempel. De har vi pratat om tidigare också. Till exempel, Huawei är ju ett exempel också där man har oerhört... Men i den brittiska kungafamiljen, där är det ständigt frid och fröjd. Det kan man inte göra tv på, eller? Så är det ju. Nej, men Netflix stora succéserie The Crown, det kommer en ny säsong i november. Jätteroligt, tänker man här, för att man kliver då ännu lite längre fram i tiden. Och i den här säsongen kommer prinsessan Diana för första gången att synas. Och det har ju redan läckt bilder här för skådespelaren Emma Corrin och prinsessa Diana är ju liksom nästan kusligt lika, i alla fall på de bilderna som har kommit ut. Men det här är inte bara frid och fröjd som du kanske hoppades, Anders, utan det är faktiskt så att det pratas väldigt mycket om de här bröderna, prinsessa Dianas söner, prins William, prins Harry, och att de ska känna sig väldigt obekväma kring detta, för att Netflix kommer att skildra hur prinsessa Diana på 80-talet, när hon leder bulimi, och detta ska då skildras väldigt grafiskt, sägs det. Så det här, enligt då anonyma källor, för det är ju alltid anonyma källor när det gäller kungahuset, så ska de i alla fall känna sig inte så peppade på att det här ska visas upp. Men här kommer då ytterligare ett problem, eftersom prins Harry och hans fru Meghan Markle har ju nyligen ingått ett partnerskap med just Netflix. De ska bli producenter för den här streamingjätten, vilket då gör det lite svårt, tänker jag, för prins Harry att gå till sin nya arbetsgivare och läxa upp dem vad de får visa eller inte. I förlängningen kanske också gör det svårt för prins William att säga vad han tycker. Och det har ju spekulerats massor sen prins Harry lämnade Storbritannien för Los Angeles, så har det spekulerats väldigt mycket om att det pågår en konflikt mellan de här bröderna. Det vet vi ingenting om. Det enda som var lite upplyftande i veckan var när prins Harry fyllde år och hans storebror och svägerska Kate la ut den här bilden på sitt Instagram och önskade honom en glad födelsedag och en härlig födelsedag. Och det är ändå en härlig bild, så man kan ju tänka sig att det ändå är ganska okej mellan dem. Som gammal friidrottare får jag säga att Harry har ett bättre löpsteg. Ja, han har det. Han ser ut att vinna också, så att det verkar stämma. Men när vi ändå pratar om kungligheter så kan jag tänka att det var en grej som verkligen muntrade upp mig, nämligen i veckan. Och det var inte de här påstådda konflikterna mellan de engelska bröderna, utan det var vår egen prins Daniel. Jo, han åkte till Eskilstuna för att besöka en skola med sin organisation Generation Pep. Han kom ju prinsklädd i fin kostym och sådär. Men det hindrade honom från att hoppa upp på en cykel och göra konster för barnen. Du vet, som en så här riktig pappa.
pappa. Ja. Ja, vilken pappa kan göra det där? Inte jag. Okej, ja. Inte du. Superpappa. Men, och han ställde också upp på ett gympingpass med de här barnen i den här kostymen också såklart. Och då kan jag bli nästan rörd, för det finns någonting, det krävs någonting av en att ställa upp på liksom bilder när man står i liksom så här finklädd och bara leker med barn. Och då bara slår det mig att prins Daniel är kanske det finaste vi har i det här landet. Alltså att vi har för få sådana här liksom kostymgympa killar som liksom har en vänlig uppsyn. Ja, han är välkommen när som helst till Nyhetsmorgon och dansa schottisar eller något, till exempel, i kostym. I kostym, ja. Väldigt folkligt. Fick en härlig sammanfattning på den här veckan. Det fanns ju väldigt mycket att prata om. Tack så mycket för att ni var här och ha en fin dag. Tack.